Hejsan, hejsan. I lördags så var jag i Göteborg på hårshow. Men jag och mamma, vi gick även till Kungsgatan lite. Och då gick jag in på bland annat Toppen Store. Och då såg jag att de hade hur mycket nya vårkläder som helst. Det var jättemycket nya modeller på kläder, färgglass och det var jätteroligt att se. Så att jag liksom var tvungen att skaffa mig någonting. Alltså, kom igen. Det är 1, 2, 3, 4 plagg tror jag det blev, ja. Och det är jättevåriga, snygga kläder som jag hade tänkt visa. Vi kan väl börja med byxorna. De har då fått in flera nya byxor och sånt där. Oj, jag ska knäppa gylfen. Det är ett par jeans och de ser ut så här. Och då har de 4 stycken knappar. Sen så går de så här. Och så, och de är så här lite slitna, inte så jättemycket utan bara lite slitet liksom. Och sen där bak så ser de ut så här. Och grejen, alltså, man tror ju att detta är värsta boyfriend jeansen, men de här är tajta. Och de är väldigt snygga. Och ja, de här helt enkelt, jag tycker de är väldigt, väldigt snygga. Ljusa jeans, alltså jag brukar inte köra alls på såna här ljusa jeans. Jag brukar köra på rätt mörka, eller mörkare. Så jag tänkte att ja, jag får väl ta och testa lite ljusare jeans nu till våren och sånt. Så de här är jag jättenöjd över. Förresten, de här kostar 399 tror jag. Så ja, de. Nästa plagg är en jätte somrig, vårig tröja. Topp kanske man kallar det. Men alltså, de har fått in hur mycket nya toppar som helst. Det är både långärmade, kortärmade. Alltså det är jättemycket att välja på helt enkelt. Och sen så finns det jättemånga fina färger i plaggen också. Så här ser då toppen ut. Ni ser ju den här färgen. Det är världens starkaste korallfärg. Perfekt till när man har bränna. I sommar typ. Eller nu vår eller alltid liksom. Men den ser ut så här. Den är lite längre bak. Och sen så har den lite så. Sen så har den liksom så här volanger. Lite här och där. Ja, den ser ut så. Och sen så har den liksom lite volanger här uppe också. Och den är väldigt så här, alltså stor, alltså den är väldigt så här pösig, så här luftig, stor, alltså chill liksom. Det gillar jag. Det gör jag. Så att den här tycker jag är väldigt, väldigt, väldigt fin. Den kan man liksom ha typ av vita jeans eller vita shorts eller allting kan man ha den till. Den här kostar, ska se här. Den kostar 199 kronor. Jag älskar den här färgen, alltså den är så fin alltså. Nästa plagg är en t-shirt. Den ser ut så här. Det är som en vanlig t-shirt. Och sen så den är den lite längre bak. Och sen så har den liksom så här volanger. Och den är också så här väldigt, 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 väldigt ljus rosa färg. Väldigt, väldigt fin. Och där bak så är den liksom såna här knappar ni ser. Så. Den tycker jag är väldigt, väldigt fin. Alltså den är väldigt så här ljus. Alltså väldigt vårig färg. Och ja, jag älskar den. Den här kostar 179 kronor. Och ja, jag tycker den är svinfin i alla fall. Och nu kommer vi till det sista plagget. Och alltså detta må vara favoriten alltså. Den är ju inte jättespeciell om man säger så. Men alltså den är så fin. Tröjan ser då ut så här. Och då är den en ljusblå färg. Och sen så går den så här. Och alltså ja, det är en helt vanlig tröja. Och den är väldigt så här flowy, lätt och sånt där. Och sen så här bak så är det liksom djup i ryggen. Och sen så... ser den ut så liksom. Jag tycker den är jätte, jättefin. Och ja, och den är inte genomskinlig heller. För alltså den är så himla tunn. Så att då är det inte så kul för den är genomskinlig. Men det är den inte. Jag tror jag måste få lite ljus in i rummet. Det känns som att jag blev jätteorange nu plötsligt. Men alltså jag tycker den är jätte, jättefin. Och jag är jättenöjd över den. Och den kommer passa väldigt bra till våren och sånt. Den här kostar... 199 kronor. Detta var då de 4 plaggen jag ville visa. Men de har jättemycket nya plagg. Ifall ni är i Göteborg, gå in på Toppen Store. För de har jättefina vårkläder. Verkligen. Det ligger på Kungsgatan då. Ja, detta var då lite vårkläder som jag älskar. Och ja, jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå!